Jag är Ida, 19 år, från Helsingfors. Jag tränar ungefär varje vardag i veckan och då blir det mest gym eller någon sån här klass på mitt gym som jag går på, beroende på lite vad jag känner för. Jag hittade den här appen genom en vän som sa att den var bra och rekommenderade den till mig. Min kompis tänkte att den här appen skulle vara bra för mig för att jag är intresserad av mat och jag har också en aktiv livsstil, så hon tyckte att det här sammanfattar bra. Jag har använt den här appen nu i ungefär 4 veckor skulle jag säga. Varje gång jag äter någonting så tar jag en bild på den här maten och på det sättet kan jag så här lätt följa med. Det som jag tycker är jättebra med den här appen är speciellt att den påminner mig om när jag ska äta. Att det är som att man ska ha en liten kompis i fickan som att det är så här, hej, att nu ska det vara dags igen. Den här appen har varit också på det sättet bra att när jag sportar en hel del så kan jag nu lätt följa med att jag får tillräckligt med näring efter min träning och känner mig mätt och har mycket energi. Jag tror jag kommer att fortsätta använda appen nu i framtiden också, helt som en liksom matdagbok, bara för att kunna se vad jag äter. Och jag tycker det är roligt att kunna samla upp alla bilder på maten jag äter och så kan jag gå liksom baka och titta i arkivet, hitta inspiration för att vad ska jag kunna äta idag. Alltså genom att ha använt den här appen regelbundet så kan jag liksom se en skillnad på de dagarna jag äter regelbundet, för då har jag mycket mer energi och jag orkar genom hela dagen jämfört med de dagarna som jag har lite skippat måltider, så då är man så här trött och sur på kvällen.